allihopa, välkomna tillbaka till en ny video. Idag så ska vi göra en video som tjejerna har tjatat rätt mycket om. Ja. Vi kommer nämligen låta dem få mitt kort idag, mitt bankkort. Och så kommer de få köpa vad de vill och det finns ingen limit. De får handla för hur mycket de vill och vad de vill. Så det här blir lite av en video, de pekar, pappa betalar liksom. Ja, precis. Och vi kommer börja där inne, så vi kommer börja på Primark. Vart ska vi börja någonstans då? Vi följer efter er, ni får bestämma. Ska vi ha en korg eller ska vi ha en sån här påse? Ja, precis. Ni kan få en sån här. Ja, vi kan få i. Ja, det finns längst bort där borta. Gå nu. Kör då. Du börjar med ett påsedjur nu. Eller det är en kudde va? Ja, det är en kudde. Du vill ha en likadan? Ja, en sån. Okej, få in den. Den är så söt. Den är så söt, så mycket bra saker. Och titta den här då. Nej, jag vill ha det. Det är nästan så att jag vill ta en korg själv. Och en filt också. Ja. Spring. Du kommer att köpa lite clown. Klaus. Lite Klaus. Ja, Klaus. Lola och han två. Och vi börjar prata väldigt mycket engelska nu. Så nu är det Klaus som ska, det menar hon clothes. Klaus. Clown. Ja, kläder har du där borta. Barbie har du där borta som ni älskar. Oj, vad mycket. Ja, en stor lek. Jag vill ha en. Du vill ha en 122. Så kan den. Igen. Ni måste kolla, här finns det olika färger på de här galgarna. Så den röda måste ni ha. Nästan röd-orange. Det är de som är eran storlek. Jag vill ha en sån. Du vill ha en sån? Ja. Ja. Okej. Okay. Väldigt mycket klänningar och glitter och glamour. Så blir det något att välja själva. Jag är inte så mycket för glitter och glamour. Du vill att allt ska vara så färglöst. Ja, precis. Så neutralt som möjligt. Neutralt. Ja, nu hittar vi skorna här, verkar som. Ja. Tofflor. Jag gillar det. Det här är för stora för dig. Okej. Okay. Du behöver stol. Jag vill ha den här. Jag vill ha den här. Ja, jag fick två. Jag lite ont. Vad var det? Jag tog alla såna här. Jag tog alla såna här. Asså, shit. Ja, det är bra tjej. Kör på bara. Det här är ett tecken på att det är inte vi som väljer att ha likadana kläder på dem. De väljer exakt likadana. Om en tar en grej så springer han direkt att ta samma sak. Ja, så ja. Och det är inte vi som bestämmer om det ska vara rosa eller Barbie eller någonting. Utan det är vad de vill ha. Det finns inte din storlek. Okej. Okay. Ja, här hittar du någonting. Du slänger i. Vad var du slängde i för något? Vill du visa det? Den. Och mera. Vad hittade du den? Den också. Oj. Så hittar du några par glasögon som du tar. Den. Ja, okay. Jag gillar dem. Jag gillar dem. Jag tog alla som är det här mini. Jag är ensam. Jag vill ha den här som jag gör. Kolla. Det är allt ljusa. Jag vill ha den. Alltså hon gick verkligen långt. Hon fastnade. Det här är Elise, det här är din. Ja, jag vill ha Barbie-kläder, vart är alla Barbie-kläder? Det finns ju rosa där. Där borta, där det står Barbie. Du vill ha svarta? Jag vill ha faktiskt den tröjan. Den gillar du. Men det finns inte. Finns det finns kort också. Kjolar finns det och klänningar. Ja. Vad finns det klänning? Titta vad jag är i det där. Ska du ta en sån? Vad var det där för något då? Skor. Ja, ingen skit. Det här känns inte som en bra idé nu alltså. I efterhand. Men du måste. Jag måste, jag vet.
Ja, vad säger du Lisen? Alltså jag är helt... Jag försöker ändra på deras färgval, men det är omöjligt. Nu går det inte riktigt, va? Nej, alltså hela korgen skriker rosa och jag får typ ont i mina ögon. Okej, jag tror fan jag håller på att bli tunnhårig av det här. Jag låter dem köra nu för jag kan inte titta. Så får jag dra mitt kort sen och hoppas på det bästa helt enkelt. Men ja, det spårar ur. Är ni klara nu? Okej, okay. Och du valde ytterligare en kudde till. Titta! Och vad har du valt då? En bok? Eller vad är det för någonting? Det är en bok. En bok, all right. Och här står mamma och håller allting. All right, det här ser ut att vara en del. Men ja, ska vi gå fram till kassan då? Ja! Okej, okay, då går vi. Då kan du bära. Du ser bekymrad ut, älskling. Rolig. Okej, vi går fram och ser vad det blir då. Vad tror du att det kommer kosta då? Hur många pengar? 70-100. Åh, oh, det är mycket pengar då. Hörru, 70-100 tror hon. Det är mycket. Elise, du då? Hur mycket pengar tror du att det kommer bli? Vad tror du kommer kosta alltihopa? Jag tror det kommer bli 70-100. 70-100? Och du då? Jag tror att det blir 20-12. 2012, och vad tror mamma då? Jag säger 3600. Nej. 3600. Nu tar du det lugnt. Ja, okej. Okay. Ja, men vi får se. Jag vågar inte säga någonting. Vi kör bara, får vi se. Estelle. Hallå, du kan filma när du... Vad var det som hände? Du tappade en tand här när vi står i kön. Ja. Va? Häftigt, va? Som tog bort den jäveln. Ja, du hade en jättelös tand. Och så den, hängde, står... den hängde på tråd typ. Ja, och nu, så när vi står bara, här jag gjorde bara så här och så bara klick. Och så hamnade den i mun. Jag kände. Ja, du gjorde inte ont? Bara bubblar. Nej, och inga tårar, ingenting. Men det tanden då? Ja, pappa har den så länge. Jag bara gjorde så här. Ja, och så bara lossnade den. Ja. Alltså, duktig du är. Vet du, det känns när mamma tog bort den. Så här hårt. Och vad får man då, Estelle? Pengar. Vad får man då? Pengar. Pengar, ja. Hur gör man då? Hur gör man? Man lägger den vart? Vart lägger man tanden? Under kudden. Bra, och vad händer då? Man får... Vem är det som kommer då? Då kommer jultomten. Kommer jultomten? Vad sa du, Estelle? Vem kommer? Tandfen. Tandfen kommer. Och vad gör hon då? Han eller hon? Hur ont gjorde det? Hon ville förklara. Hur, ja, ont, hur ont gjorde det? Ja. Så. Ingenting. Ja. Häftigt. Ja, nu är det snart våran tur. Yes, nu är det dags. Jag vill titta. Va? Jag vill titta. Jag hör inte vad du säger. Jag vill titta. Vill du sitta ner? Vill du åka hem eller? Nej. Hur känns det? Okej, så det slutade med de här två. Och de där små. Så på första stället. Nu är vi klara på Primark. Och jag vet inte om de orkar gå mer. Och ja, vi får se. Men vi ska se hur mycket energi vi har kvar. För det här tog väldigt lång tid. Det var väldigt mycket. Men första besöket blev i alla fall 5121 kronor. Jag har lite ont i plånboken. Men ja, vi går väl vidare. Jag måste ha något att dricka också. Ja, jag måste äta. Ja, så vi går vidare. Så får vi se om vi landar någon gerstans. Eller om tjejerna faktiskt är mätta liksom. Ja. Så nu befinner vi oss inne i leksaksaffären. Och det här blir väl sista rycket. För att vi har varit och ätit. Alla är jättetrötta. Tjejerna är jättetrötta. Så vi sa som så att här inne så får de välja en varsin grej. Men... de får välja vad de vill. Ja. Så det kan bli jävligt dyrt. Men har man tur så blir det väldigt billigt. Precis. Försäkta svordomen, men ja. Så ja, tjejer, varsågoda. Ni får välja vad ni vill. En sak var. Varsågoda. Vad ni vill. Vad du vill. I hela affären. Fastnar ni här nu? Jävligt billigt. Ja, jag menar det. Jag har sagt nu flera gånger att de får välja vad de vill. Men de fastnar ändå här borta. Mm. Det var... Estelle? Förstår du vad jag menar när jag säger att du får välja vad du vill? Okej. Okay. Jag hörde det sa ju. Ja, jag vet. Men det känns som att de inte förstår. Nej.
Alltså hade någon sagt till mig, någon, alltså, någon av mina föräldrar sagt så här. Du får vad du vill. Ja. Jag hade kollat på alla de stora sakerna. Ja, allt som är typ... Som man... Det dyra verkar vara där uppe, så jag hade kollat bara här uppe. Ja. Ah. Ja. Är det den du vill ha? Jaha. Av allt du får välja i hela affären? Nah. Bara det? Av allt du får välja? För lite. Titta vad duktiga barn vi har, va? Vilken sötis. Det är mermaids. Oh, kan man simma med dem? Ja. Nej. Jo. You swim like a real. Jumping! Oh my goodness. Men det här är storlek L, vänta. Ja, H6. Där får man plats två. 3-6 år. Är det så? Tjej. 3-6. Vill ni ha en sån då? Du vill ha mermaid fena. Jag vill ha den här. Framför en bil. Jag hade inte tackat nej till. Du vill inte ha en bil? Va? Shit, okej. Mermaid fena. De här då, kolla de här då. Fyrhjuling. Jag tror den man kan köra, den går på el. Man kan köra den utan att trampa. Det kan man på den här också. Det är en gas. Ja, kolla, man trycker här så åker den framåt. Ja. Kolla tjej, den här kan man åka med... På gräsmattan? Ja, utan att trampa. Alltså, va? Så jag säger det här, det är ett litet statement från mig nu. Jag vill inte höra någon jävel säga att vi tvingar på barnen rosa saker, dockor och så vidare. För att de är inte dugg intresserade av bilar. Jag kan spendera flera tusen på en bil, men de vill inte ha. De vill hellre ha en jävla mermaid fena för typ 200 spänn. Alltså, förstår du? Och det är inte för att vi har berättat för dem att det så det ska vara, utan de verkligen, ja, väljer helt själva. Ja. Jag hade valt lätt bilen. Ja, jag med, alla dagar i veckan. Lätt. Jag ville alltid ha. Den kostar 2000, men de vill inte ha. De fastnar tillbaka hit igen. Den gröna då? Jag har den gröna. Den gröna var gick. Okej tjejer, då är vi hemma igen och nu så ska ni få visa upp alla era saker som ni har köpt. Mm-hmm. Och mamma ska hjälpa er lite grann. Ja, det är väldigt mycket grejer. Ja. Men de har varit lite ivriga så de har öppnat det här. Men du kan visa och berätta kanske vad det är. Tydligen så kan man simma med dem på riktigt. Så här inne stoppar man in fötterna tror jag. Ja. Jag har en liten som är där inne. Stoppa in. Ja, precis. Så båda fötterna åker in där. Ja, och sen drar man på den där över. Det vart ju en hel del smycken. Får se. Alltså det är jättemycket skit. Så väldigt mycket smycken, böcker, pyjamas. Örhängen, ja, ringar. Läppstift, eller vad heter det? Läppglans. Ja. Mycket krimskrams. Yes. Yes. Sen vart det en kudde. Elis valde en kudde. Porr till deras rum antagligen. Sen massa så här gosedjur som man kan ligga på. Eller det var inte en massa, de valde en och sen valde de en filt. En filt som ska vara typ så här lite unicorn. Väldigt mycket färger. Mm, jag ser det. Klänningar, färgglada. Dom. Kudde. Ett par skor. Nu är jag jätte. Är du trött nu? Ja, men vi ser när vi provar dem. Ja, de är jättetaggade på felorna. I alla fall. Tröja. Baddräkt. Baddräkt. De tog båda lika. Alltså, de har ju tagit alltså, måste ha 50 olika plagg. Ja, sån. Vänta, det finns med min mans. Ja, sen var det så här klänning, eller kjol. Med tröja. Och tröja. Som och här dress. Kommer strumpbyxor men inte på den här. Nej. De är lite så här tjocka till höst-vintern. Typ. Det är fullt med klänningar överallt. Det är flera hundra grejer här. Det är
Det är väldigt rosa. Det är väldigt, väldigt mycket grejer. Jag gillar rosa! Det är en sån där overall typ. Ja, vad heter det? Jeansoverall. Hängslebyxor typ. Tillsammans med en tröja. Det är väldigt mycket grejer och det här kommer ta en evighet om vi ska visa allting så här. Men det blir väldigt, väldigt mycket och det var väl kul, tänkte jag säga. Men det var kul för tjejerna. De har tjatat och tjatat om att få göra en sån här video. De har sett såna här videos på YouTube. Så varning till alla föräldrar där ute. Visa inte den här videon för era barn, för att då kommer de säkert vilja göra samma sak. Ja, men det sved lite i plånboken, men det får det väl vara värt, antar jag. Och det var ju mycket nödvändiga saker också, så det var inte bara krimskrams och sånt. Är ni nöjda då, tjejer? Är ni glada? Var det roligt? Är ni trötta nu? Ska ni vila lite? Ja. Okej, säg hej då till allihopa då. Hej då! Tack för att ni tittade. Ha det så bra, så hörs vi. Peace.